Lite höstporr idag. Jag är med. Oskar är med. Uffe är med. Det blir lite glad. Kör vi. Det är ju årstint. Åh jävlar, där har du träd. Fy fan. Det var den parkeringsplatsen. Tror vi inte hade båten med oss, då hade vi inte kommit runt. Nu får Albin jobb. Svår då. Ja, vi har ju fisketävling här då. Jag leder. Ja, där står hunden att det kokar skit. Uffe! Kom hit med dig. Vad kör du med? Spinnar eller? Ja, vad kan han vara i längd då? 33, 34. Ja, fin. Ja. Jag får byta då. Myran, vit och... Vilken är min då? Den här va? Och akta Uffe där. Ja. En spöt och grej. Ja. Så. Jättefin. Här håller du den. Ja. Akta på dig Uffe. Vilket jävla magplats. Bra ska det på fiska. Ja. Man måste hitta rätt medicin. Ja, roligt, nu vet jag att det finns här. Så, jigg lägger vi bort då. Då vänder vi på lådan. Jag hade också på. Men jag trodde inte det var fisk. Ja, för de var på... Den offset-kroken som jag körde med, jag tror inte... Visst är de med den där sajsen, då smäller de ju på bara. Ja, jag såg dragare satt på. Så... Akta på det för... Hur står det här då? Akta, kom hit. Bort. Gå bort, sa jag. Nej, bara backa. Backa farligt. Gå bort. Har du tången då? Det är aset. Jag måste förbereda ut. Jaha, gädda tog. Vad gör han nu då? Det här släppte. Han var hungrig han här då. Han var hungrig den här gädda. Hela jävla jiggen är borta.
Jag går runt. Har du tånga? Oskar tog en jädra här. Försöker få upp den där i... Oj, Uffe! Kom igen! Hit! Kom hit! Kom, annars får du bada. Kom här nu! Farligt! Kom här! Här! Bara släppa upp den. Bra, vad är det i ordningen nu då? Jag vet inte. Ja. Ja. Jag har inga grejer med mig. Ja, jag har inget spöret. Åh. Tror inte jag fick gädslen på. Och idag är det team Björntux som kör. Mm. Frågan är om de går lite högre upp idag. De jagar ju på ytan. Ja, testfisket gick ju bra, eller vad brukar de säga, proffsen, innan sändning här. Det gick det ju skitbra, testfisket. Ja. Men nu går det skit. Och det är alltid de största man tappar. Ja, minst. Svårt att komma in till och fiska från land här. Nu skulle vara där. Ja, det är den jag brukar stå på. Då. En gång i år. Ser du något? Grabbar eller? Små eller? Och de tar inte? Skulle byta färg då? Jag tror den är ganska neutral. Ja, kan man inte säga om den här nu. Kör med en 15 grams skalle från Westin och en Westin-jig. Ja, får inte en spänn för att säga det här. Inte vad jag vet. Den där jiggen är bra faktiskt. Ja, tydligt. Det är därför jag byter den. Mm. Så, då ska vi ha en liten... Ja, läcker båten här. Ja, det är bara för... Ja, jag tror det är dubbelbottnad. Det finns vatten under. Byter till en liten... Vad heter de här då, du som är så bra på namn? Esper är på. Savage Gear tror jag. Liten jig med en 17 gram skall. Måste fylla pappret idag. Den här årsringen, det är väl nu övergången när det är som bäst och kan vara som jävligast att få abborre. Vattentempen stiger, sjunker heter det. Väldigt snabbt. Ja, nu har Oskar napp. Han har på en sanderpluggi. Åh, det är ingen borre där. Ta försiktigt, han kan vara stor. De största, vet du, de... Han måste... Nej, låt den gå bara.
verkligen inte... Det är den som ska jobba, inte... Släpp ingen slaklina till dem. Är det stor? Ja, vad säger du? Ja. Han går igen. Släpp på snirsbären lite. Ja. Abborre efter igen. Jag vet inte vad det sägs. Kolla, vi har på... Häftigt. Nu finns det abborre här. Men de verkar inte gå. Fisketävlingar idag då? Vi har ju en liten mätsticka här också då. Och en liten redsticka. Tompa fixar biffen här. Vart fan börjar linjalen då? Är du med och kontrollmäter då? 27 får jag till. 27. Så, vad kan vi ha fått i ankarlinan eller? Ja, det var en 3. Fick du ut ankaret eller? Se. Och någon av vännerna sitter fast i båten. Ja. Vi testar här då. Och så är jag upp där. Akta så inte linan är runt. Akta din sko där. Är på botten. Fy fan. Du kan ta ut det lite till. Det kanske ligger bra här. Fy fan ja. Dyngsur. Ja, gött. Nej. Jumpapjuk. Ja. Det är gött att ha fisk. Vad inte ska det vara? Är det mitt? Jaha, nu har kungen levererat igen här. Ja, nej. Igen. Jag vet inte vad det är. En liten gäddslyna misstänker att det är här. Ja, den var liten där. Ja. Det var inget nej. Ja, han levererar igen. Fast det är fel fisk. Offset jiggad. Det är jädda. Åh, det är inte det kraftigaste stöt där. Så jag vill inte att det går av. Nej, upp med hoven. Han är inte klar än. Bra. Tack. Har du tången? Fan. Abborre och två gäddor. Va? 27 centimeter var bara. Det är dåligt va? Ja. Ja. Han såg smidig ut båten. Han ser smidig ut. Ja.